fina! Tjenixen! Nu är det så att vi är här med ännu en sån här där vi gör olika choklader. Och den här gången är temat fika faktiskt. Exakt, och då har vi valt ut också lite av det här, lite blandat, lite så här vanlig originalfika med lite annan fika, så att säga. Jo, precis, så att det är jättekul, för vi har blandat både kakor och bullar och så här. Jag tänkte jag skulle visa er lite snabbt vad vi har för någonting. Okej, det här är tredje gången gilt. Vi har försökt att visa det här nu, som att det är en ny kamera, så är det svårt för oss att veta det här med fokus och sånt. Så att vi visar en och en helt enkelt. Och det första vi har, det är en ballerinakaka. Sen har vi även en sån här vanlig bulle typ. En, vad heter det? Giffel. En giffel. Vi har även någon chokladkaka typ. Jag vet inte riktigt vad det är. Sen har vi även två stycken såna här oreokakor med någonting brunt i. Så det här är inte vanliga, så det blir jättespännande. Och sist men inte minst så har vi en chokladboll. Och det här tror jag blir hur gott som helst. Och som vanligt, ni vet ju hur det här går till, vi kommer göra in här och den här gången får vi helt enkelt dela dem på mitten och bara ha i och liksom ha i choklad. Så jag tror att det här kommer bli väldigt enkelt att göra och mycket smak. Jag hoppas att det här blir riktigt mycket smak. Mm. Och vi tänker så här, eftersom att det är roligare för er att se vad vi håller på med, så viker vi ner er lite så att ni, ja men ser vad som händer helt enkelt. Så, nu har vi vinklat ner er som ni ser. Och vilket tycker du vi ska börja med att skära? Jag tycker att vi börjar med chokladbollen och skär den. Mm. Alltså jag har verkligen höga förhoppningar på det här, för att jag tror att det kommer bli sjukt gott med till exempel chokladboll i, alltså godis typ. Alltså tänk er Marabou. Oj, vad stor de är. Ja, de får hyfsat bra plats i alla fall. Marabou chokladboll. Ja men exakt, den här tror jag blir lite väl stor, så att jag tänker så att vi skär den på mitt. Den. Vi får helt enkelt testa, för vi har aldrig gjort det här förut. Exakt. Ja, precis. Ja. Vi gör så att vi skärnar på mitten en gång till. Men titta på det här, så det här blir verkligen så sjukt bra. Då är det mest bulle och sen blir det choklad. Oj, kanske lite stort. Som sagt, det ska ju vara mest liksom föremålet om man säger så. För annars så blir det att det smakar för mycket choklad. Ja, exakt. Så, vi fick lov att koppa ner dem lite så att vi får i lite choklad liksom runt och sådär, för att de var ganska så stora. Mm. Men nu är det klart, nu tänker vi att vi tar lite Oreo. Yes. Och den här är helt smetig nu, alltså jag är så här perfektionist så att jag har svårt att liksom bara, ja. Men jag tror att de här blir, ja men de här blir skitbra. Men jag tror det blir bra. Vi tar bara en, för att annars så blir det så himla mycket. Ja, faktiskt. Sådär. Och det betyder att man får äta den här, alltså snacka om lyx. Och nu kommer vi till min absolut favoritkaka. Alltså det här är världens godaste kaka enligt mig. Nej, inte världens. Mums, mums, mums. Nu ska vi se hur det här går. Åh, oh, gud, vilket crush. Nu ska vi se här. Ja men titta, kunde det bli bättre eller? Det här gick ju faktiskt jättebra. Jag tror det blir bra som fan där. Mm. Den här är dock väldigt, väldigt stor, så vi får se hur det går med den här. Det gör ingenting om det liksom sticker ut lite grann. Nej, i förpackningen. Klar. Bara det inte blir för stort. Åh, nej, jag tror vi tar hälften. Jag tror vi delar den igen faktiskt. Faktiskt kan vi ta halva den. För det blir nog ganska bra ändå liksom med storleksmässigt. Ja, men det här blir väl bra. Ja men sådär. Jag tänkte visa er som jag alltid gör. Och det här blev ju chokladbollen, bullen, oreokakan, ballerinakakan och den andra kakan som heter typ cookie någonting. Ja. Och nu tänkte vi göra så som vi alltid gör, att vi smälter chokladen och sen kommer vi tillbaka. Nu har vi smält chokladen och vi tänkte börja ha i helt enkelt. Och jag tänker så här, det här är mycket enklare att bara lyfta upp den så här. Mm. Och ha i, och jag tror faktiskt att det här kommer bli riktigt, riktigt bra. Men nu tänker jag börja från det här hållet. Oj. Bara för att jag kan. Oj, kör du lite nytt nu? Ja. Lite new style, du kör från andra hållet. Ja men exakt. Variation, det är bra, det är nummer ett. Ja, så gäller det också att försöka få ihop så mycket choklad så att man får i alla skarvar också. Så att det åker. Nu får vi se, för vi har aldrig testat och haft i kakor och sånt. Så vi får se om det blir choklad hela vägen. Så nu behöver jag lite hjälp här, för jag försöker att få liksom runt, eftersom att den här kakan står ju upp liksom. Ja. Därför så måste jag försöka få runt hela så att det blir i mitten om man säger. Då får vi kanske i lite mer på slutet, men jag tänker jag tar de andra så att det räcker till dem också helt enkelt. Den här är ju så pass liten, så här kan man ju bara ha runt så här helt enkelt. Och som sagt, det är ju bara så här smakerna vi vill åt. Vi vill inte att det ska se bra ut, se snyggt ut och sånt där, utan
Vi vill ju bara se hur det egentligen blir att ha fika i choklad. Alltså, tänk så blir det en hit. Det hade ju varit superkul om det var gott med, om vi säger choklad och bullar till exempel. Det hade ju varit jätteroligt. Men jag tycker att Marabou med chokladboll, det borde ju finnas. Jo, men faktiskt, det är ganska så här tekniskt på något sätt. Att ja. Det borde finnas Marabou med chokladboll, men det har de inte gjort än. Så det är jättekul att vi kom på just det här förslaget. Ja. Jag tror att det är jättegott, för jag menar Marabou, det är ju jättegott. Ja. Och chokladboll är ju jättegott, så att jag tror faktiskt helt klart på den här idén. Och det blir ju lite ojämnt om man säger så. Men jag tror att det här blir superbra, så det vi gör nu är att jag lägger in det här i frysen. Och så kommer vi tillbaka sen. Ja, alltså ibland kan även vi som är vana vid det här tänka lite fel. Som ni ser med de här så ska det ju vara ett lock egentligen. Men grejen är att de här var alldeles för stora och det kom vi på nu. Så att vi får helt enkelt köra med det här utan lock och så får vi hålla tummarna på att det blir bra ändå helt enkelt. Men det var inte jag som gjorde fel. Nej, men jag tror att det blir bra ändå. Vi får väl se hur det slutar. Nu har de här stelnat. Jag kan inte säga stelnat. Jag kan fan inte säga det jävla ordet, men i alla fall. Vi tänker att vi säger till er vad det är vi provar, för ni har ju sett förut liksom hur det blev och så. Ja. Och sen har vi ett varsitt glas vatten, för att vi har märkt när vi gör de här videorna att vi blir väldigt törstiga, så att det är verkligen välbehövligt. Okej, vilket tycker du att vi ska prova först? Jag tycker att vi ska börja med chokladboll. Okej, och den gick ju sönder lite och det är den jag är mest exalterad över, så att jag hoppas att den kommer bli riktigt, riktigt god faktiskt. Jag hoppas det också. Nu ska vi se, alltså jag är så jäkla spänd på det här. Åh gud. Väldigt sött. Ja, väldigt sött. Ja, men smaka chokladboll. Alltså om vi har choklad överallt så är det för att det är jättesvårt att äta med, för att det blir verkligen choklad överallt. Ja, det smälter ju och sen bara, man kletar in sig i den här chokladen. Men det hjälpte i alla fall väldigt mycket att dricka vatten, så det är tacksam över. Men nu till det roliga. Det roliga var att det smakar väldigt mycket chokladboll och jag tycker ju om chokladboll, så att jag tycker faktiskt att det lyckades med den här och jag kommer ge dem 5 av 5 för att det var riktigt, riktigt gott. Det var dock lite för sött, men annars var det helt okej. Men igen en femma, jag hade helt enkelt kunnat äta det. Men som det hade nog blivit för mycket om det hade varit en helt stor chokladkaka med den här smaken. Men en liten bit av den så var den väldigt bra. Så jag tycker helt klart att vi ska testa att göra det hemma, för att det var supergott verkligen. Ja. Okej, nu tycker jag, eftersom att du valde först, att vi tar bullen. För att den är jag lite rädd för, att vi, det känns som att det kommer vara lite konstigt att ha en mjuk, alltså mjuk grej i choklad. Ja. Ja. Det var gott. Var det? Konstigt. Ja. Alltså man är ju inte van med smak av bulle och Marabou i samma liksom. Det här är nog också en vanlig sak, men jag tyckte faktiskt att det var, men det var gott för att det var väldigt mycket smak av bulle. Marabou tog inte över, för det brukar den göra annars. Så jag tyckte det var gott. Jag skulle faktiskt ge den 4 av 5. Ja, jag ger den en 3, alltså den var god, men den är inte så här. Nej, jag hade nog hellre köpt kanske någon annan smak. Okej, då har vi bara 3 kvar och nu är det din tur att testa, då, eller välja. Ja, välja. Då väljer jag ballerina. Ja, du tar den där för det är mest choklad. Nu ska vi se, jag hoppas att det smakar någonting. Väldigt stark kaksmak. Jättegott. I gommen så är det som ett chokladlager som ligger. Jag har kakor i hela munnen alltså. På riktigt, jag blev positivt överraskad, för att jag älskar ballerina. Och det smakade ganska mycket ballerina faktiskt. Det trodde inte jag att det skulle göra, eftersom att ballerina smakar inte jättemycket generellt annars. Så jag ger den 5 av 5, för jag tycker att den var riktigt god. Ja, men det är också en 5. Ballerina är gott faktiskt där. Så att, ja men den får en 5. Det var en fin, härlig smak i munnen. Och sen var det också crispy, vilket jag älskar. Så att det går bli spännande att se hur de andra är, om de också kommer vara lika goda, för att de är ju crispiga. Exakt. Jag tycker vi väljer den här kakan som jag inte vet vad det är riktigt, vad den heter. Vad blir det?
Smakade inte fint. Nej, den smakade mindre. Smakade inte fint. Och man har choklad i hela munnen. Alltså den här. Jag har lite sitta soft i hela munnen. Vad gör du? No. Jag har på hela tänderna. Alltså den här var, den var tråkig, det smakar, den var lite crunchy men inte mycket alls. Och det smakar ingenting annat än Marabou, så den här får, men den får ett för att den var riktigt tråkig. Ja alltså det här testet är ju att det ska ju smaka av det vi har lagt i. Ja men exakt. Och den här kakan i sig är ganska smaklös egentligen. Ja. Så att det blir bara den här Marabou smaken Ja. Så den får en tvåa för, alltså Marabou är gott, men för testets skull så får de tvåa. Och det här betyder att det är enbart en kvar och det är den här Oreon. Och jag är ganska pepp på den för jag tror att den kan vara riktigt god faktiskt. Ja. Vänta, jag vill ha den där för det minst. Går man så spåra? Va, får du inte in i munnen? Det är som en hamn. Får du mig alla här? Jag vill utbringa skål. Är det bajs? Det smakar ingenting här heller. Va? Smakar ingenting va? Och så fint i vatten i munnen. Lå! Det känner jag är riktigt god. Ja. Ja, så den här sista var lika tråkig som den andra kakan. Det smakar ingen som helst Oreo. Och det var mycket, alltså det var mest liksom Marabou smak. Ja, alltså jag fick lite Oreo smak på slutet och jag vet inte, det förstärktes när jag kastade in vatten. Vad är det nu då? Vad sitter du och bara, vad gör du? Ja, men när jag kastade in vatten i munnen, då blev det så här en explosion i munnen på smaklökarna där de brann upp av smaken. Jag testade inte det så jag vet inte om det var så, men ja. Jag ljuger, tror att jag ljuger? Va? Jag skulle nog ge den här, ja men 2 av 5, för att den var inte rolig den heller tyvärr. Men den, av den explosionen i munnen så får den en 3. Ja men det var ingenting att hänga i granen helt enkelt. Nej. Men det här var alltså våran video för idag när vi gör olika choklad. Och jag hoppas att du tyckte att det var kul, för vi tyckte att det var jättekul att testa och göra, ja men lite fika relaterat faktiskt. Ja exakt, och alltså vi har ju som sagt väldigt många Marabous kvar i skåpet och tittar du så där skumt på mig? Och har ni förslag på någonting ni vill att vi ska testa och ha i våra Marabous, så lämna gärna en kommentar och ett förslag så kommer vi testa det. Jo men exakt, vi tycker att det är jättekul när ni liksom såhär, vänta med röst. Vi tycker att det är jättekul när ni engagerar er och säger vad ni tycker och sådär. Och vi har ju fler idéer, det har vi. Men det är alltid kul när ni får höra vad ni tycker är kul och vad ni tycker om och ja men sådär, för att det är er vi gör med vinerna för. Och jag tänker, vi har ganska många Marabou så att vi kommer nog kunna ta några förslag från er. Jo men exakt, men tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Glöm inte bort att tumma upp det här klippet, prenumerera om ni vill se mer av det här. Så hörs vi. Hejdå. Hejdå.